Gråter, pratar snabbt. Vänta, hör dig knappt. Snälla älskling, ta det lugnt. Berätta vad han nu gjort. Klart det relevant. Var han sovit natt? Kan du sluta vara så dum? Du borde packa dina saker mitt i natten. Ta din väska och gå. Jag kan inte hålla käften när jag innerst inne vet hur du mår. Så ta och packa dina saker. Ta en taxi bara, åk därifrån. Den här tötten kan vara ensam. Han är ingen riktig kille ändå. Han har gjort fel, gör rätt val. Lämna han, vuxen man precis som ett barn. Bara lämna han, behandla dig som du är ingenting. Han, vem är han? Ringer fast du redan vet svar. Bara lämna han. Lyssna, lämna han. Saker har kommit fram. Jag har hört han träffa någon. En tjej på röda linjen. Kanske inte han. Va? Hör du på ditt snack? Han ljuger nog om vad han sa. Vad var det för ditt? Tanja kom förbi igår. Du låter dig luras av det ni har. Till punkten det känns som det varje dag. Och hur kan du ens vilja stanna kvar när han inte backar dig? Du borde packa dina saker mitt i natten. Ta din väska och gå. Jag kan inte hålla käften när jag innerst inne vet hur du mår. Så ta och packa dina saker. Ta en taxi bara, åk därifrån. Den här tötten kan vara ensam. Han är ingen riktig kille ändå. Han har gjort fel, gör rätt val. Lämna han, vuxen man precis som ett barn. Bara lämna han, behandla dig som du är ingenting. Han, vem är han? Ringer fast du redan vet svar. Bara lämna han. Han har gjort fel, gör rätt val. Lämna han, vuxen man precis som ett barn. Bara lämna han, behandla dig som du är ingenting. Han, vem är han? Ringer fast du redan vet svar. Bara lämna han. Säg vad du vill, det är bara sanning. Men du sådär in. Du måste hitta tillbaks till ditt liv. Och jag vill säga det, allt är så jävla enkelt. Förstår inte hur du tänker. Tro vad du vill. Han kommer aldrig att ändra sin stil. Han kommer aldrig att bli någonting. Du måste säga det, allt är så jävla enkelt. Förstår inte hur du tänker. Du borde packa dina saker mitt i natten. Ta din väska och gå. Jag kan inte hålla käften när jag innerst inne vet hur du mår. Så ta och packa dina saker. Ta en taxi bara, åk där.